5240 eller 5244 en lottodragning väljs slumpvis 7 nummer mellan 1 och 35. Hur stor är sannolikheten att en lottorad inte har något nummer rätt? Så har vi Anna då. Sannolikheten att alla är fel. Alltså ingen som är rätt. Så det betyder så här. Har vi 35 subtraherar vi med 7 som är rätt. Alltså 7 stycken som ska vara rätt. Så har vi 28. Så vi har 28 som vi kan välja av 35 som är fel. Sen om vi har valt en så har det bara 27 som är kvar av 34. Valde vi 2 så har vi bara 26 att välja. 33. Sen fortsätter bara av 32. Och sen har vi 24 av 31. Sen 23 av 30. Sen det är 22 av 29. Så. Alltså fel. 7 stycken som är fel. Så har vi, om ni räknar det är ungefär 0,1761. Jag börjar den med den. 4 decimaler än så länge. Eller cirka ungefär 18%. Men jag ska använda, när jag ska räkna, jag använder 0,1761 än så länge. B. Bestäm komplementhändelsen till A och beräkna sannolikheten för den. Det måste vara PR minst N som är rätt. Så har vi. Det måste vara N subtrahera med all sannolikheten där alla är fel. Då har vi 1 subtraherar med 0,1761. Så 1 subtraherar med 0,1761. Så har vi 0,8239. Eller ungefär 82%. Har vi C. Lotta påstår chansen att få alla rätt är mindre än en på en miljon. Är det sant? Så sannolikheten att alla rätt kan vi väl göra så att vi har 7 stycken vi kan välja som är rätt av 35 multiplicerar med 6 av 34, det vill säga med 5 av 33, sen har vi 4 av 32, sen har vi 3 av 31, sen 2 av 30, sen 1 av 29. Nu kan man förenkla, därför det är väldigt, väldigt stora tal här. Man kan förenkla till exempel den här, 7 och 35. Alltså om vi förenklar, blir 7 femtedelar då. En femtedel bara. Okej? Och den 5 där. Då blir det 1 där, det blir 1 där. Hoppas att ni förstår vad jag gör. Och sen 3 och 33, så 11 där. Och 1 där. 4 och 32. Alltså 1 och 8. Det blir en åttondel. Sen har vi 6 och 30 där. Så har vi 5 och 1 där. Då har vi bara 2 kvar här. 2 och 34. Alltså 17. Så det ska vara 1 där uppe. Så. Här är 17, multiplicerar med 11, multiplicerar med 8, multiplicerar med 8.
multiplicerar med 31, multiplicerar med 5, multiplicerar med 29. Hoppas att vi har 1 miljon där. Så har vi 17, multiplicerar med 11, multiplicerar med 8, multiplicerar med 31, multiplicerar med 5, multiplicerar med 29. Så har vi 6 miljon. 1 dividerar med 6.724.520. Och det motsvarar 1 dividerar med 10. Så har vi 1,5. 1,5 multiplicerar med, vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 upphöjt till negativ 7. Alltså 6 miljoner. 1 på 6 miljoner. Nästan 7 miljoner till och med. Ja, det är svårt att vinna alla rätt på lotto. Det är därför att de ger mycket när någon har fått det. Därför det är svårt. Det är sant. Vad säger? Vad lotto säger?